Vår engelska springer-spaniel-tik, Flash, har lite svårt med att lita på andra nya främmande hundar. Det har också, sen vi spelade in den här filmen, så har vi förstått att hon är ganska dålig i sina tonsiller och kommer att opereras. Här har vi en av förklaringarna till att hon är så skygg och tycker det är så jobbigt. Men vi är glada ändå att vi gjorde den här filmen, därför att det kan representera vilken osäker skygg hund som helst. Och det Bengt jobbar med här nu, det är alltså tillit. Tillit, tillit och förtroende hela tiden. Vi använder oss av en jättetrevlig golden som var på pensionatet. Som var lugn och trygg, men som Flash tyckte var väldigt konstig och väldigt obehaglig. Han jobbar med kopplet, han jobbar bara så, han är alldeles tyst, pratar ingenting. Låter kopplet jobba, det vill säga när hunden Flash i det här läget försöker fly, för det är ju så hon har som strategi. Hundar lägger sig till med olika strategier när det är jobbigt. En del försöker bita ifrån sig och öka avståndet med hjälp av aggression. Hon ökar avståndet genom att fly själv och försvinna därifrån. Det Bengt gör då är att håller kopplet så att hon inte kan fly, utan när hon drar i kopplet så tar kopplet emot helt enkelt. Det är alltså inte Bengt som drar henne tillbaka, utan det är kopplet som pratar själv. Nu har han jobbat en stund med henne så här, och här kom ju faktiskt en liten kontakt. Hon vågade gå fram och nosa på den här hunden. Så föll hon in i gamla mönster igen och tyckte att det var lite jobbigt. Och nu pratar Bengt med goldenhunden istället för med Flash. Och uppmuntrar den att bli lite öppen. Och nu vågar i alla fall Flash vara kvar. Hon är bara några centimeter ifrån golden. Och hon flyr inte längre. Ni ser kopplet är helt slakt. Och Bengt påverkar henne inte med hjälp av det längre. Nu vänder hon sig bort istället och försöker lösa det på det sättet. Här kommer gäspningen. Och den betyder att nu är hon på väg att lugna sig. Gäspningen är en lugnande signal. Och den är inte som... Många säger ju att de ska försöka lugna motparten, men som ni ser själva så finns det ingen anledning att lugna den här golden, för den är väl så cool man kan bli. Utan gäspningen här är till för att lugna sig själv. Och gäspningen är också en slags förlösning på den här spänningen som hon har känt, den här rädslan. Och nu klarar hon att den här gulliga hunden faktiskt nosar på henne. Hon står kvar och ni ser att hon till och med små stunder använder sin egen näsa. Hon är fortfarande väldigt upphängd på Bengt och litar på att han ska ordna det här åt henne. Och det är det som är fördelen med att ha en trygg ledare. Att då är man aldrig ensam här i livet. Utan man har alltid någon att hänga upp sig på. Bengt sitter också och bara tömmer sig. Han tänker ingenting. Han pratar inte med hundarna. Han bara är väldigt närvarande i stunden. Det som händer då, det är att Flash känner det och söker sig till honom och vill vara närmare honom. Och då finns ju den här goldenhunden där och då tar han bort kopplet och säger med det att nu får du klara dig själv. Hon lägger sig hos Bengt, för där är hon trygg och där är det bra. Och då får vi se om golden vill ta lite kontakt istället. Men nu är hon kvar på platsen, hon lägger sig, hon försöker koppla av. Hon flyr inte längre. Däremot söker hon stöd hos Bengt. Och det är helt okej. Det är därför någonstans som vi finns till. När det kniper så ska man alltid kunna gå till sin ledare och känna trygghet. Och veta att den tar hand om situationen. Men inte genom att bli mesig, kasta köttbullar eller komma med glada tillrop. Utan vara en förebild och visa hur lugn och stabil man är. Nu påverkas också goldenhunden av att Bengt bara sitter där och tömmer sig på tankar och känslor och bara finns i nuet i korta stunder. Och då händer det samma sak med den gula hunden. Nu tar han av kopplet på den också. Nu har bägge hundarna ett fritt val och inte tvingade att vara kvar på något sätt.
Då väljer Golden att gå iväg och röra sig lite. Nu får vi inte glömma att den här hunden har aldrig varit inne hos oss. Den är helt ny här. Men den söker sig till Bengt, men den lägger sig bakom honom. För den vill vara nära. Men som sagt, den känner inte Bengt. Men hans utstrålning och hans lugn gör ju ändå att hunden söker sig till honom. Kai, eller Flash har fallit över på sidan nu och är helt avslappnad fast den andra hunden finns där. Och så här jobbar Bengt ofta med hundar. Antingen de är rädda för varandra eller arga, eller den ena är rädd och inte den andra. Så sitter han ofta tillsammans med dem och bara finns där. Han försöker inte hjälpa dem, han försöker inte prata med dem. Han bara finns och han tömmer sina tankar och tömmer sina känslor. Och på det sättet så blir han nästan som en magnet. Han blir någon som man gärna vill vara nära när man är ett djur. Nu börjar Flash vakna upp ordentligt. Nu har hon varit avslappnad en liten stund och nu reser hon sig och börjar ta in omgivningen. Börjar höra vad som händer och se vad som händer. Och så hamnar hon tillbaks hos Bengt igen. Och kommer alldeles strax att slappna av och falla ihop helt på sidan. Där. Trots att Goldenhunden har rest sig nu och stökar omkring, så har Flash släppt helt och hållet.